Tja och välkomna till allra första avsnittet av Dalstorps IF och tack till alla ni som har prenumererat till kanske stor del, till stor anledning av den här serien och jag är otroligt taggad på att komma igång. Vi ska ha jäkligt kul och förhoppningsvis sluta med ett allsvenskt guld om många, många säsonger. Jag vill också ta till tillfälle och säga, det finns en möjlighet att någon från Dalstorps IF tittar på det här. Saker jag säger om spelarna, spelare bänkar, säljer eller kommenterar något negativt för. Det är ingenting personligt, det är bara spelet. Och jag känner ju inte någon människa i det här laget, så att, ta det inte personligt. Och så kan ni väl också bara kommentera hur taggad ni är. Jag är som sagt, jag har darrat ända sedan jag kom på idén med Dalstorps. Och bara tanken av att jag ska få en signerad tröja från självaste Dalstorps IF. Vilken dag som helst, jag är bara jäkligt glad. Så ni kan bara kommentera om ni är taggade och även kommentera hur många säsonger ni tror att det kommer ta till att vi antingen går upp i Allsvenskan eller blir sparkade. Så hoppar vi rakt in i presentationen av truppen. Vår start 11 i säsongens första match består av Isak Hjertén i målet, 21-årig målvakt med 1000 kronor i lön. Dålig vänsterfot, mycket bra högerfot med lite potential. Kan förhoppningsvis utvecklas med laget. Vår vänsterback i laget är ingen mindre än Mattias Järsenholt. En kompromisslös ytterback som även han har 1000 kronor i lön. En längd på 1,76 cm, vikt 70 kilo. Mycket bra högerfot, mycket hyfsad vänsterfot. Som är vänsterback så eventuellt att han kommer spela inverterad ytterback. Ja. Vår högra inne mittback kommer vara Axel Svenningsson, 22-åringen som kom, även han kommer från Sverige med 1000 kronor i lön. Dålig vänsterfot, mycket bra högerfot, 1,97 lång, 88 kilo tung och ser ut som en riktigt, riktigt bra, stabil mittback. Vår vänstra mittback kommer vara Enes Poyeras som ser lite ut som Ronaldo när han gick till Real Madrid. Ungefär samma ögonbryn. Jag tycker öronpiercingen påminner mycket om Ronaldo. Han är även vår bästa mittback. Otroligt bra, 22 år. Ett kontrakt på 4,25 000 kronor i månaden. Så ni förstår ju att det är en bra mittback. Eller, det är en dyr mittback. Så förhoppningsvis är han bra. Väldigt bra vänsterfot. Väldigt dålig högerfot. Så han är vår vänstra mittback, obviously. 1,94 lång, 86 kilo tung. Vi har två höga mittbackar. Vår ordinarie högerback är Kevin Mystery. Mystery, antar att hans smeknamn är att han är ett mysterium. Jag ser framför mig att han är väldigt, kanske har någon hatt och ser lite spännande ut. Han har 2,1 i lön, 21 år gammal. Väldigt bra högerfot, dålig vänsterfot. Ser ju jättebra ut och har potential att bli något speciellt för laget. Och till höger spelar Christian Magnusson. En av de få som faktiskt har en bild i den här facepacken. Jag vill också bara kommentera att om det är någon som har ett bra facepack till de här lägre svenska divisionerna, så snälla kommentera och dela med vad jag kan hitta det. Så får vi förhoppningsvis allas ansikten längre fram. 30 år har den gode Christian Magnusson blivit. Han har en mycket bra högerfot, dålig vänsterfot, hyfsad aggressivitet och spel utan boll. Kommer väl inte bli något bättre, men tillför nyttig rutin i laget. Och stjärnan i laget, ingen mindre än Joakim Engström. Utseendet i den här facepacket säger att han inte är så jätteimponerad att vara här. Han ser aningen uttråkad ut, men också som att han vet att han är bäst i laget. Han har 14 i passningar, han har 12 i ledarskap, speluppfattning, arbetskapacitet, beslut. 1,86 lång, bra högerfot, totalt bäst i laget. Kommer från IF Elfsborgs ungdomsakademi och spenderade förra säsongen i Vårgårda IK. Så en väldigt bra spelare för oss. Vår centrala innermittfältare är Hugo Lönn. En 24-årig spelare som på bilden ser ut som att han precis har lämnat mellanstadiet. Bra acceleration, bra fart, bra aggressivitet, bollmottagningar, en bra högerfot, dålig vänsterfot, ett återkommande tema i laget. 24 år sa jag, 1000 kronor i lön, en nyttig spelare för oss. Vår tredje innermittfältare är Kristoffer Åkerlund,
En spelare med bra bollmottagning, bra passningar, bra speluppfattning, kan verkligen hitta en bra boll. 22 år gammal, har lite utvecklingspotential. Även han ganska stor, 1,85 lång. Precis som många andra i laget så har han bra ledarskap. Vi har ett väldigt ledarskapsfullt lag. Han har en bra högerfot, hyfsad vänsterfot och förhoppningsvis kommer Kristoffer Åkerlund vara nyckelspelare för oss. Och Svenningsson nummer 2 som jag tror inte är släkt med vår Svenningsson på mittbacken, för att denna har bara, heter bara Sven med 1N och den andra med 2N. Men Svenningsson nummer 2 har en bra högerfot, en dålig vänsterfot, är vänsterytter, så kanske kommer spela som en inverterad ytter. Han har hyfsad pace, bra beslutsam, lite finess, ganska arg av sig, hög aggressivitet. Han är nog 91, så vi har ett långt, en lång trupp. Och jag ska verkligen försöka utnyttja det på fasta situationer. 27 år har han hunnit bli. Och på topp kommer vi spela en spelare som inte tillhör Dalstorps IF i nuläget i verkligheten, utan en spelare som jag har tagit in, Tim Ströbeck, som ser otroligt, otroligt bra ut. Avslut, bollmottagningar, beslutsamhet, kyla, spel utan boll och acceleration och fart gör honom till förhoppningsvis en väldigt, väldigt potent anfallare, 19 år bara. Och sen tänker jag bara lite snabbt gå igenom våra bänk- och reservspelare. På bänken har vi även Ivica Huska, den 21-åriga kroatiska målvakten. Damian Sarsynski, 21-årig svensk som är vår högerbacksreserv. Björn Arnesson finns också på bänken. Dribblingar 1, som en Messalla är väl inte jätteimponerande, men han är 30 år, har viktig rutin med hyfsad fysik. En spelare som vi har tagit in på free transfer är Regen Niklas Werner, som har ett utseende som, han ser inte nöjd ut. Han ser inte nöjd ut. Han ser ut som han har mod i blicken. Bra grundkondition, balans, arbetskapacitet, väldigt bra finess, huvudspel och bollmottagningar. 15 år enbart. Se fram emot se honom utvecklas. Viktor Bygård, finns inte mycket att säga om Viktor Bygård. Kanske inte riktigt tillräckligt bra för den här nivån. Bra acceleration, bra beslut, vilket är lite förvånansvärt ändå, kan jag få ändå uttrycka mig. Bra högerfot och kanske kommer få spela lite när det behövs, men jag tror inte att han har någon framtid i laget. En spelare som jag verkligen ser fram emot att se utvecklas i laget är Max Hallin. Jag tycker han har några stats som sticker ut. Inlägg 11, acceleration 13, arbetskapacitet 12. Mycket bra högerfot, mycket dålig vänsterfot. Inviterad ytter eventuellt. Anton Wernerröd som är en måltjuv till striker med 12 huvudspel, 13 acceleration, inte mycket mer. Ganska bra spel utan boll. Mentor Kel Mendy, central mittfältare, 22 år. Bra markeringar. Adrian Tsekka, 22 år. David Johansson, 21 år. Bra inlägg och bra beslutsamhet. Oscar Tranefors, 19 år. Emil Sedevall, 19 år. Viktor Gustafsson, 20 år. John Wetterbrand, 22 år. Hampus Bergendahl, ärlig. Här, väldigt bra med en ofalsk människa på mitten. Däremot kanske han inte kommer få spela så jättemycket. Enes Poiras, 23 år. Och det är laget som ni ser framför er, kommer vi spela en 4-5-1. Och förhoppningsvis kommer vi spela bra med det. Vi kommer inte spela defensivt, jag tror vi kommer spela balanserat. Mycket rakt spel, vill bara få upp den så snabbt som möjligt på Tim Ströbeck och förhoppningsvis göra mål. Kollar vi vad vi tippade att komma, så är vi tippade att komma på en sjunde plats och har inga lag eller inga spelare i medias drömelva. Problematiskt. Däremot tror jag att det kan utvecklas under säsongen. Jag hoppas att vi ska kunna utmana om att gå upp den här säsongen nu när jag sett laget. Ekonomin när jag tog över stod att om 2 år skulle vi ha över 1 miljon. Nu är vi tippade att ha under 600 000 i banken. Jag tänker inte kommentera det just nu, vi jobbar på det. Men första matchen mot Höganäs på bortaplan. Vad tippas Höganäs komma? Är den match vi kan förvänta oss att vinna? Jag skulle säga att Höganäs är ett lag vi borde vinna. De har precis kommit upp från divisionen under. Förhoppningsvis ska vi kunna starta den här säsongen på ett nyttigt sätt. Laguppställningen har ni hört redan. Hjertén, Mystery, Svenningsson, Poiras, Järsen, Holt. Svenningsson med 1-1 istället för 2-1. Åkerlund, Lönn, Engström, Magnusson och Ströbeck på topp.
Kom igen nu, första matchen på den här långa, långa, långa resan. Som sagt, lämna en like, kommentar och prenumerera på kanalen om du är taggad för att inte missa ett enda avsnitt. Gå ut och imponera på mig. Vi kommer få se något fantastiskt, vackert spel. Det får man alltid på de här nivåerna. Många långa sparkar, misstag och röda kort är mina förväntningar på matchen och säsongen. Okej, vi kanske har ett läge. Engström till Ströbeck. Oho! Målvakten styr den i ribban, men det är offside. Vi har börjat mycket, mycket bättre. Vi ligger nära ett mål nu, känns som. Jag vill också att det här ska bli... Alla som tittar på det här hoppas jag ni ska få en liksom passion för Dalstorp. Och att gå in och följ dem på Twitter. Stötta laget. Jag vill verkligen att Dalstorp vet gärna spela in det här. Förlorade en väldigt viktig bortamatch i ligan. Har väl 2 eller 3 matcher kvar. Ligger på nedflyttningsplats och förhoppningsvis kommer de klara sig. Och det är nära ett Höganäs i mål. Stötta Dalstorp för allt som är fint i världen. Stötta Dalstorp. Jag vet inte vad er supporterbas heter. Ni kan inte ha något smeknamn på era fans. Jag tycker vi borde komma på ett namn på de här Dalstorpsiterna. Någonting som för ihop stad. Något namn på våra huliganer. Däremot känns det som att Höganäs kan eventuellt skapa någonting här. Dyrestam, Lindblom. Vi är kompakta. Vi är ganska bra defensivt. Men den där passen kan vara farlig. Assis! Och Hjertén, bra räddning. Otroligt imponerande. Ohohohoho. Ja. Nej, vi har inte skapat så jättemycket. Jag kommer försöka göra Ströbeck lite mer delaktig genom att dra ner honom på en understödjande, pressande forward-roll. Statsmässigt dominerar vi. Vi behöver bara skapa det där lilla, lilla läget. Istället är det Höganäs som har frispark. Vi rensar bort och det är ett farligt skott. Det är någonting jag märkt på den här låga nivån på träningsmatchen. Att det har varit mycket sjuka långskott av någon anledning. Frispark, vem är det? Jag vet inte vad vi har på frispark. Lönn, är det du som ska göra första målet på den här saven? Lönn på frispark. Oh, Hugo Lönn, en kommande legend kanske, eller nuvarande legend. Hugo Lönn, tittar du på det här? Du är fantastisk. Vilket mål, vilken frispark, stolpe in. Fansen och... korvmojen, gå extas. Jag ser någon parkering där, någon fin ingång. Jag vet inte hur det ser ut i Höganäs. Jag tror det var på hemmaplan, det var vi inte. Det är lite pinsamt nu. Håller vi bara detta, en vinst i första matchen för säsongen hade varit gigantiskt. Vi har varit ett bättre laget. Taktiken verkar funka och ja, men det känns fint. Där ja, Dalstorp 1-0 på bortaplan. Höganäs, ett lag som precis har kommit upp. Kanske att vi skulle ha vunnit med mer. Men det är en vinst. Engström debuterar för Dalstorp. Så vi ligger på en 5:e plats. Tack för att ni har tittat nu. Ge en massa likes, kommentarer om ni är taggade. Och så tar vi Dalstorp till Allsvenskan helt enkelt. Tack för att ni har tittat. Ha det bra. Ta hand om er.